Banks. Paulinho! Har ni sett? Vad är det där för spelare? Han gör som han vill. Han dumdrar. Som är något utöver det vanliga. Det där är ju ett stenhårt avslut med lätt skruv ifrån Alikei. När Paulinho gör vad då? Han gör så där! Det där är Paulinho! Det är 2-0 Häcken! Och Brickiosa som vet att det här kommer bli farligt. Han är på väg att backa, men oj vad man. Räcker ut alla centimeter han har, men det räcker inte. Den är stenhård. Inga det har varit Häckens signum på senare år. Den är för Paulinho. Paulinho går! Och Paulinho! Han fullständigt dräcker in 1-0 Häcken! Fint inspel, jättebra.
Jassi lyfter bollen över sin motståndare och serverar Paulinho 2-0. Han gör lite mer där ute på kanten. Det som Jassi gör det väldigt, väldigt bra. 2016. Det kommer Paulinho här när man får målet för Paulinho har det spelare med sig. Vill han testa själv och gör det också fram till 3-0-äcken. 5-6-0. Bengts Paulinho får säga, men ingen misstånd att trampa in på det sättet. Kamara försöker öppna upp för skottläge. Paulinho. Skottet från Paulinho som är tvåmålsskytt. Häcken gör 2-0 på Vångavallen efter exakt passningen från Kamara. Förvirring faktiskt, för vi fick besked om 5 minuter medan den assisterande domaren håller upp en skytt med 3. Så frågan är om det är 3 eller 5. Vi ska reda ut det här när Häcken kommer i attack. Paulinho. Paulinho med skottet. Och det är mål! Paulinho blir 3-målsskytt för Häcken. Åh, vilken kväll han har haft på Vångavallen. Han är 3-mål. Återigen utom räckhåll för Marco Johansson. Som kommer här. Åh, Johansson är väldigt nära. Fundan, men den är tillräckligt hård från Paulinho. Nej, Virandus drömmer under Paulinho. Paulinho som går sig inte i grejen. Fint till Mohamed avslutet. Inte det hårdaste, men
han får den. Väldigt svårt på en målvakt som måste flytta åt ena hållet först och sen når det bollen. Ett riktigt bra avslut också. Anders Aletros, vad är det för... Fjärde stopptidsminuten, här kommer Paulinho. 3-0. Paulinho framförallt utnyttjat här tillsammans med... Paulinho helt ren här nu. Här kommer Paulinho för 3-0 för Häcken. Paulinho... Ja, ah, gör det bra. Gör det riktigt bra för Paulinho som rullar ut den här bollen. Och fastställer att slutet finns med sitt avslut. Berggren, då tar han ny position. Paulinho! Gör sitt första allsvenska mål den här säsongen. Och sen på den grave. Det känns som att säga, vill du inte ta den? Det är inte den färgen som tar den. Paulinho gör på det viset med Häcken. Det är helt otagbart för Kristiansson. Han är förbi Fox. Paulinho istället. Liberg. Paulinho! Då är det 1-0 för BK Häcken. I den 25:e målen. Så det är inte så lätt för honom att ta det, men... Det finns ytan nu för Yasin. Nasir Mohamed vill ha bollen. Paulinho vill ha bollen! Och här kommer reduceringen 3-1. Paulinho målskytt i den 71. Bra släpp ut på kanten där Yasin är spelbar. Och hittar Paulinho. Makbondele. Den passningen, inte dem. Mot Paulinho! Och det är så elegant ifrån BK Häcken som reducerar och snackar... Erik Johansson som inte hinner upp egentligen efter sin rensning. Makbondele. Samuel Gustafsson till John Ovoeri. Vilket läge för Häcken. Vidare på Paulinho. Och det är 2-1 Häcken. I den 45:e matchminuten. Det är Paulinho med sitt andra mål i matchen. Ja, han... Det har ju varit intressant att se en vinkel från... Smart boll till Arkivo. Som slår den där. Riktigt elegant till Paulinho. Kommer framför Kari Arkivo. Han kan gå på ett tillslag och en Paulinho. Mohamed. Martin Eriksson. Ja, han får iväg en passning till Paulinho. Och här är det 1-0 för BK Häcken. Straffområdet. Paulinho. We'll be right back.
redan i mål. Han är en sån omäcket har Paulinho. Han har gjort 4 mål på 2 matcher. Det där är ju en ruggig träff från Inge Wikilands. Signalen. Paulinho mot Damir Mehic. Det är säkert. Paulinho sätter straffen. Slonic tar tidigt upp. Försöker lyfta bollen mot Paulinho. Och Paulinho gör 1-0 för Häcken. Det kommer lite in i nätmaskorna bakom Kalmar målvakten. Och ledning då för Hisingsgänget som är på väg. Naziru Mohamed. Det är inåt bakåt och Paulinho och Ellegård räddar en gång, men det bollen går ändå i mål. Ja, som sagt, det hängde i luften. Paulinho har gjort 10 mål nu. Som sagt, det är en... Bakari, nästa skott. Den studsar fram för Paulinho. Det är 2-0 för Häcken. Paulinho. Match för Falkenbergs målvakten. Straff. Och nytt. Det är ett inåt bakåt. Det är ett oerhört vackert spel. Och nu har han gjort 3 mål den här matchen. Häcken. Skottet kommer från Makondele. Och är väl en fel. Paulinho gör sig redo. Och sätter distinkt in ett. Han gör några som helst misstag ifrån 11 meters punkten. Han sätter bollen distinkt ovanför Emil Hed. Bort i delen Paulinho, passningen utmärkt. Paulinho gör mål. Snabb omställning, Häcken har ledningen 2-1. Ja, det där är en målskytt lysande av Jeremejeff. Paulinhos andra mål i matchen, och det kommer ju innan det har ens gått 20 sekunder av den här handbollen där, som gör att andra ställer han mot ett försvar. Så kommer ett skott in på mål och går den inte i mål den bollen. Visst gör den det. Det är inte sant, tänker en halvstad om den här killen. Det här är naturligtvis skarven. Häcken mot den isländska 4A-landslagsmannen. Kristinsson i ena hörnet, bollen i det andra. Och... ledningsmål. Här kommer det! Här kommer det! Nollet på låg! ...göra sitt första allsvenska mål. Den är också chippen. Vi ska inte glömma den. Oj, vad känslig den. På första stoppen. Och det är Paulinho! Paulinho sista! Men det där försvarsspelet är inte okej. Här kommer in en låg boll på först. Den är slagen! Det är Falseta som nickar! Det är väldigt välslagen.
får ytterligare en möjlighet. Han glider in i banan och får en frispark, men det behövs inte. Då gör han initiativ i den här andra halvleken, Paulinho. Det där skulle då varit frispark. Istället kommer bollen. Och så skottläge och det är 2-0 för Häcken. Det och sen så lyckas de med tålamod och skapa en yta och det där avslutet med här. Alltså Michel hamnar hos Yasin. Friberg! Då är det 2-0. Och där kommer 1-0 för Häcken och det är den långa ojala. Riktigt bra slagen hörna. Han skjuter in på linjen men det är också otroligt starkt där inne och kommer upp där i den. Yasin, titta Yasin. Nej men Yasin. Ja men det är ju underhållande att titta på. Och här kommer 2-0. Det är Nasir. Och det kommer hur logiskt som helst efter den fenomenala framspelningen från Yasin till Paulinho. Och så Paulinho som vinner den där bollen. Paulinho har med sig Yasin till höger, letar också den passningen. Yasin gör mål! För Yasin. Han tar emot den passningen från Paulinho och lyfter in 1-0. Han vill höra mer. Ja.